Hejsan, idag ska vi filma i den här intressanta Elimkyrkan. Om det blir en dagsundersökning eftersom det bor här så kan vi inte vara på kvällen. Men det ska ju nog bli intressant ändå, så häng på! Lite grann lite med trappen. Det här hissen. Som piper, tyvärr, som vi kommer att gå i sängen på mig. Man är van att de går så tungt där. Har vi någon med oss? Vi har satt ut grejer som ni kan röra vid så kommer vi att se att ni är här. Boll, parascop, nalle. Måste gå in och kolla. Kolla i detta rum också, vad det här för någonting. Jaså? Nu missar jag någonting. Nu missar jag någonting bara för att jag är nyfiken. Tillbaka och se om de vill. Var det någon bollen som var här uppe? Ja, där får man sig för att man är för nyfiken. Mm.
lite utöver. Kom gärna fram och ge er till känna. Kanske någon som har bott i huset förut. Eller jobbat. Men ner också, det brukar vi göra. En ganska bra trapp. Där har vi Kasper. Ja, där har vi köpt en sån här rörelse, detektor. Jag har blinkat på någon boll så jag får se också. Golvet mår.
Nu har vi trappan upp till vinden från. Här inne då. En dusch. Upp, tror jag. Lilla kök. Gröna skåpsluckor. Ingen som kan gå blinka på någon boll eller gå runt paraskopet eller röra nallen. Det vore trevligt om ni kunde.
är så ljust som man får knappt med. Det som är så synd. Jaha, den också. Om jag nu har fått mig rent. Är det här inne ni är? Tackar, tackar. Någon som kan blinka på bollen på kamin eller tv:n då. Så mycket orven när man var. Jo, jag tänkte slå mig ner. Vila ryggen också lite grann. Mikrofon i kappen en sväng. Hej. Har vi någon med oss? Vad gör ni här? Vad har det varit för någon här? Är det ingen som kan komma och blinka på någon boll eller gå runt parascopet? Nallen, tack så mycket. Det var snällt. Mamma körde kommunikationssignalen en gång så slutade jag slå på. Gå gärna på nallen igen och hälsa på honom, är du snäll. Hur många har ni med? Kan ni gå till nallen igen? Eller blinka på någon boll. Det var ju jättesnabbt. Och ni kan inte blinka på bollen som är på kamin eller tvn. Tack för samtal. Tack, tack. Hej då. Ja, det var roligt.
Det är inte ofta han får vara med. Ja, då har du bara börjat föra den uppåt, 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 uppåt. Nu har det mörkt. Så, nu har det någorlunda ljus. Gå in i det här rummet först, vad det nu är. Det är pingisrum. Där har vi parascopet och Kasper. Var det fyra bollar tror jag där. Som ni gärna kan få komma och leka med.
ryggradsdelen. Om det är någon här kan ni röra på grejerna eller prata in i kamerorna. Var det i de andra rummen? Utforska lite. Måste man göra. Apparat. Aha. Fin. Vad har vi här inne i de här strömmarna? Måste vi också kolla lite. Någon med mig här som kan prata in i kameran. Nej, biljardrummet, pingisrummet var det. Biljard. Så, nu är vi tillbaka till detta rummet. Oho. Tackar, tackar. Kan du gå till nallen också, är du snäll?
Och då så står vi en sväng och kör mikrofon med kappen igen. Och hör. Oj, parascopet var igång en sväng. Hej. Vem har vi här uppe? Kan ni presentera? Vad gör ni här? Är ni många som är här? Kan ni gå och klappa nallen? Jo, det är snällt. Har ni någonting att berätta om den här byggnaden? Kan du gå runt för att skåpa igen? Drar vi inåt till nästa rum. Om jag kommer in här nu igen. Så. En stycke julgrön. Är det någon här inne som kan komma och leka med bollarna eller gå runt paraskopet eller hälsa på Kasper kanske. Där har ni en rörelsedetektor eller vad det kallas. Vill man visa att de är här för oss? Ja, nu var vi färdiga med denna undersökning, men tyvärr verkar vi inte ha fått så mycket, men vi hoppas på övervakningskamerorna som vi hade. Men det är ju spännande ändå att komma in och titta i såna här gamla byggnader. Så tack för att ni tittar.